Och sen så gick häxan fram och ropade så här, gå lock, släpp ner ditt hår. Så släppte hon ner sitt hår. Och så klättrade hon upp och gick annan mat. Och sen så kom prinsen. Då gick häxan fram och ropade, gå lock, släpp ner. Malin, kom och rädda mig! Och sen så kom prinsen fram och ropade så här likadant. Gå lock, släpp ner ditt hår. Så släppte hon ner sig då. Trodde att det var häxan. Klättrade prinsen upp. Så hon blev så förvånad när du kom. Imorgon ska jag komma och befria dig från det här atomet. Stina, kom och berätta en saga för mig istället. Malin, har du hört den där sagan om gullock? Pappa, har du sett Pelle med mjölken? Nej, nej, nej och nej!